61. M94, 744, 606, 006, streck 5. Det är alltså 606. Som går till Juan. Namn utav förskolan Vidarbacken i Nynäshamn. I samarbete med Stockholms tåg. Mot var skulle det här gå mot? Det skulle gå mot Märsta. Märsta. Det är det Märsta tåget. Men vi ska till Bålsta. Just det, pendeltågstunneln där är... Så detta är Karlbergs station. Och det där är... Tåget till Nynäshamn. Möter väl linje 35 i andra riktningen. Och där står Märta tåget. Det vi var. Här går citybanan upp. Det går Värtabanan ut. Därför är vi på viadukt.
tror jag. Jo. Just det, vi ska av här. Det är inte som på Norrtågen att det finns ett steg ner. That's it.